Så där, välkommen tillbaka till ännu en Lunch and Learn. Jättekul att se. Ni börjar checka in i chatten. Jätteroligt. Vi är en 11-12 personer. Superkul att se att ni checkar in. För er som det här är första gången för, så det här är ju kanalen för dig som vill utveckla dig både personligen men också ta mer idéer in i ditt bolag. Och här intervjuar jag både föreläsare, inspiratörer, forskare och, som jag älskar, det är praktikerna. De som både har teorier och hypoteser men som också är där ute och testar de här. Det älskar jag. Jag hoppas att ni älskar praktiker också. Och det vore jättekul att se vad ni checkar in ifrån. Så ni får jättegärna skriva var någonstans i det här vackra avlånga landet som äntligen börjar få lite vår. Var någonstans ni checkar in ifrån. Så skriv jättegärna det i chatten. Vi har också möjlighet till en utlottning, så häng med. Det kommer alldeles strax. Idag kommer jag prata med Ida Lemoine. Och vi kommer prata om nudging i praktiken. Ni har möjligheten att vinna, två böcker, så skriv en bra fråga om nudging, så har ni möjligheten att förkovra er i den här boken. Men som sagt, nu har vi med oss Ida. Jättekul att du är med här, och vi började inleda innan det gick ner här, så började jag ställa frågan, vad börjar det här för dig? Ja, precis. Och jag sa att det här började ju för mig 2013, långt tillbaka, i att jag såg det liksom i samband med min utbildning, i att jag har en bakgrund som beteendeekonom. Och att det var ett otroligt spännande sätt att jobba och tillämpa med beteendevetenskapliga insikter in i ekonomisk styrning. Och nudging kom ju att populariseras 2008 genom Richard Taylor Kasanstins bok som kom ut, och sen så har det liksom bara tagit fart därifrån. Taylor fick ju Nobelpris 2017, och sen har det liksom publicerats en rad olika typer av publikationer och rapporter och annat. Men jag och mitt team på Beteendelabbet såg ju tidigt potentialen. 2015 började vi jobba som praktiker och har gjort sedan dess, och därav också att vi har skrivit en bok, för jag har varit ute och arbetat som praktiker i både offentlig och privat sektor. Hur kan man jobba med nudging i praktiken? Så framförallt mycket. Superspännande. Men jag tänker, när du säger 2008, förlåt, för du sa det namnet lite väl fort. Vem var det som hade liksom myntade uttrycket, om jag förstår det rätt, eller? Precis. Jag vet inte om man ska säga uttryck. Det har alltid varit liksom omtvistat huruvida nudge är någon form av lätt små knuff, alltså om man ska översätta det till svenska. Beteendeinsats har också varit ett ord som man har sagt från politikernas sida. Men Richard Taylor och Kasanstein är två stycken figurer som skrev, liksom forskare i fältet som skrev den här boken. Nudge, Improve Decision About Wealth, Health and Happiness. Men sen så fick ju Richard Taylor fick ju Nobelpris 2017. Så det blev väl en liksom tydlig etablering och acceptans för att jobba mer med beteendevetenskapliga principer. Och irrationalitet kanske är snarare den nya regeln än rationella beslutsfattande. Så det är ett fält som verkligen bubblar, där man utmanar klassisk ekonomi, kort och gott. Ja, men spännande. Och som sagt, vad är nudging då? Om man bara får ta liksom crash course i vad uttrycket är, för att definiera det, sätta det på kartan tydligt. Precis, det kommer liksom som ett sånt här populärt slagkraftigt exempel som dyker upp, som kanske på något sätt kan fånga essensen av vad nudging är. Att man placerar, man har problem med spill på en toalett på en flygplats i Amsterdam, och då placerar man en liten fluga på insidan av pissoaren på här toaletten, så minskar när man spill med 80%. Och det här blir alltid ett sånt liksom symboliskt exempel för. Det är liksom lite trivialt och fånigt, men det handlar kort och gott. Man förändrar valarkitektur och beslutsmiljö. Det kan både vara digitalt eller fysiskt. Där man helt enkelt ska förenkla det mer önskvärda beteendet. Utan att använda förbud eller regler och lagar. Så det handlar om att jobba mer medvetet med vår beslutsmiljö. För den påverkar oss hela tiden. Just det. Och då gäller det liksom att förstå hur vi människor funkar. Om vi tar tillbaka till den här pissoaren då, som jag tyckte var ett så här bra, enkelt men ändå lite roligt exempel.
då handlar det ju om att vadå, du får en, vad sa du, du körde in en porslinsfluga där så att alla då står och siktar på den här porslinsflugan, om vi nu bara ska så här vara hela grejen, och det tyckte man var kul. Därför så har man en större träffsäkerhet som kar, för att då har man ett mål. Är det det som var bara själva grejen som skedde då, som man förstod liksom, av den här enkla lite... Ja, men eller? Precis. Och det här, ja, du klistrade, det var ingen porslinsfluga, du klistrade bara klistermärke på insidan. Och okay. Det här är att så här, lika mycket som hur du kan, alltså du jobbar med väldigt små subtila förändringar, allt från vad du skickar ut på vaccinationsblad till vad du skriver på påminnelsen för deklarationen, till hur du lägger upp din vy när du ska pensionsspara. Till man, alltså så här, så att det är ganska subtila små ändringar ibland som kan ha en stor effekt på vårt beslutsfattande. Så flugan på något sätt sammanfattar väl det på något sätt. Jag tycker det sammanfattar bra någonstans. Vad heter det? Och då är det mycket, då är man van då antar jag i din yrkesroll och när man är ute och testar. Det är mycket testande förstår jag. Alltså det måste vara hypotes och så AB-testa måste ju vara second nature någonstans för er. Jag brukar säga att vi är liksom beteendelabbet och jag då som har bakgrund av beteendestrateg, men vi är någon form av det fysiska rummets UX-designers, så att det handlar jättemycket om att analogt testa saker i fysisk miljö också. Vi jobbar ju liksom inom vården och vi har varit i byggsektor och vi har varit i bank också, men det handlar om att absolut kan du jobba med AB-testning i digital miljö, men du kan också göra en implementering i ett bostadshus och sen har du inget i några andra och så testar du effekter. Så det handlar verkligen om att jobba med fältstudier i den fysiska verkliga världen för att se effekter. Spännande. Och du har gjort en del nu för lite större. Framförallt, du jobbar ju med offentlig sektor, ganska stora globala bolag och sådär. Vad är det för typ av, alltså hur upptäcker de eller man eller det att det är nudging som behövs? Är det med för jag menar? Någonstans så har de ett behov av att här ser man ett beteende kanske som inte är önskat. Ett är identifierat att det här beteendet bör förbättras, eller hur? Någonstans. Är det där som man då kommer in att nu blir det nudging? Eller liksom, hur tänker de? För någon måste ju någonstans komma att nudging är det som vi bör börja jobba. Alltså vad börjar liksom grundproblematiken någonstans och på vilken nivå oftast? Vad är din erfarenhet? Precis, det kan se lite olika ut, men framförallt så är det ju de lägena när det är så att man har testat väldigt mycket saker, alla förutsättningar för beteendet finns och man märker att man inte får till den förändring som man egentligen vill. Om det handlar allt om att öka olycksrapportering i byggbransch eller få vårdpersonal att följa hygienrutiner eller få sina kommuninvånare att gå till sin vaccinationstid. Så att det handlar om när alla förutsättningar finns och det kanske till och med finns en ganska hög benägenhet att göra beteendet. Det är en viktig faktor när man jobbar med såna här mjuka insatser kan vi kalla det, som nudge-insatser är att det finns en vilja och det finns förutsättningar, det vill säga jag kan göra beteendet. Då tycker folk att det är spännande och även organisationer i så här, vad är det som händer i det här psykologiska vilja till liksom handlinggapet? Så det är där vi jobbar mycket i att vad är det som hindrar? Det kan både vara fysiska hinder ibland men också psykologiska. Vad är det? Är det att jag liksom ser nyttan långt bort i tid? Är det att ingen annan gör det? Att man börjar djupdyka in den liksom kontext som personer är i? Och vad kan vi i så fall göra för typ av förändring som målsätter och röjer undan alla hinder? Så att jag skulle säga att där är ofta... Ja, men jag är superspännande. Jag fastnade i det här. Du sa, ta till exempel olycksfall i byggbranschen. Alltså bara som ett exempel. Jag har aldrig jobbat i byggbranschen. Men jag kan tänka mig då, ta byggbranschen som ett exempel. Och nu är det säkert några i chatten som tänker att jag är ute och cyklar. Och det är jag ute lite på djupvatten nu. Men jag kan tänka mig, i byggbranschen så finns det också en del arbetare som också jobbar svart. Det gör man i andra branscher också. Så det är inte bara bygg, men det kan finnas det. Ta då olycksfall som ett exempel när det är svart byggjobbare. Där blir det ju en problematik eller en krock direkt. Liksom, kan jag tänka mig. Alltså, där blir motståndet väldigt, väldigt stort av ekonomiska slash, jag vet inte, straffmässiga skäl. Att så här, man vill få fram och man vill göra det, men då är motkraften, tänker jag rätt här nu, i motkraften så... Jag tar snarare, jag vet inte riktigt in i att vi har ju gjort ett handfast projekt som handlar om att öka rapportering. Sen så är ju en byggarbetsplats i dagsläget har ju så mycket underkontrakterade leverantörer så det är otroligt många nationaliteter och folk från hela världen ibland på byggarbetsplatser. Så det var där vi jobbade handfast praktiskt med det och
jag tror att det här kan vara tillämpningsbart på många andra delar, var att det var otroligt ansträngande att göra det här beteendet. Har man massa liksom, förändringsarbete man vill göra i en verksamhet och det inte är så människocentrerat eller användarcentrerat som vi använder, så har det förmodligen en större sannolikhet i att beteendena sker. Så att vi gjorde om ett helt system runt omkring yrkesarbetare där vi tog hänsyn till att de hade olika nationaliteter. Vi tog hänsyn till att de ville göra beteendet direkt ut i arbetsplatsmiljön. Så det handlar om att använda design som ett verktyg. Det är väl också en viktig faktor i nudging, i att jobba med rätt form av ordval med rätt typ av designlösning ute i faktiska miljön. Så att, jag vet inte, jag springer iväg lite från din originalfråga kanske där, men jag tror att det är det här som gjorde att vi lyckades ju öka rapporteringen med upp mot 90% i det projektet, för att vi gjorde det mer fokuserat och koncentrerat kring de som ska göra beteendena. Just det. Mm. Fantastiskt. Nu kommer det lite frågor i chatten. Jättekul. Fortsätt ställa era frågor här, så tänkte jag att jag summerar det mot slutet. Men stort tack Tina och stort tack Fredrik. Och vi har ju en 13, 14, 15 personer i chatten. Så släng in er fråga. Vi kommer välja två stycken som får boken sen skickad hem till sig, så man får förkovra sig ytterligare. Så passa på att ställa era frågor, så väljer vi ut två frågor i slutet sen. Men okej, och jag kan tänka de här projekten då som är för ganska, nu valde vi ju ganska, jag antar att det här är ganska stora bolag, eller är det min, har jag spelat, eller liksom, hur kan jag använda det om man är ett lite mindre bolag, eller liksom vad, ni förstår, de här projekten är ju stora därför att de är ganska omfattande, jag antar att sådana här nudging som tar byggbranschprojektet, jag vet inte, hur långt är ett sådant projekt från liksom ax till limpa ungefär, jag har ingen aning. Hur länge man, det var fler delar där i att jag tror att ett krasst svar för när det lämpar sig är faktiskt att nudging har alltid lämpat sig mer för bolag som kanske har kontakt med stor kundbas, alltså större att med subtila medel skapa förändring hos en större grupp av människor. Ja. Sen kan du såklart alltid tillämpa psykologiska insikter när du jobbar i att skapa starkare team och liksom kulturförändringar, men nudginsatser har varit väldigt mycket i så här, hur går du in, gör subtila förändringar och skapar större, liksom, stor förändring, var för att du behöver förmodligen ha en ganska stor mål, liksom, många människor i din målgrupp som du ska påverka. Sen, vad var den andra? Hur lång tid skulle du säga att ett sånt här projekt liksom kan vara? Jag förstår att det är, hur långt det är ett snöre, men ungefär, liksom, vad är digniteten för att... Nej, men vi gör ju ett projekt inom vården nu på grund av pandemin och skapa säkra äldreboende. Det är upp mot 6 månader, men byggprojektet så hade vi 18 månader baslinjemätning och sen hade vi 18 månader implementering. Och det är därför det beror på lite i, så här, om man vill mäta beteendeförändring i projekten. Och vi gjorde ett projekt med en stor ICA i 26 livsmedelsbutiker. Då var vi igång 7 veckor och mätte. Så att det handlar väldigt mycket om så här, hur mycket data kan man få in? Vad är det för insatser man skapar? Vill man ha trenddata över ett helt år? Hur länge vill man se effekt och förändring ute hos sin målgrupp? Så det är väl svaret i att det är beroende på vad du har för intresse av att liksom lära av insatsen och vad vill du förändra. Precis. Och sen är det också spännande någonstans. Du sa att det var 2 stycken perioder där. Jag varit lite nyfiken. Det lät som någon typ av implementeringsperiod och sen någon typ av mätperiod. Eller kan du utveckla det? Jag blev nyfiken här bara. Alltså det finns ju olika sätt och jag tror att det här blir en av... Alltså hela nudgingfältet handlar ju mycket om att testa och se. Du kan alltid ha någon form av god hypotes och grundat det på massa smarta insikter om mänskligt beteende. Men sen att faktiskt gå ut och testa småskaligt. Så det handlar om att vi hade en testperiod på bygget där vi tittade på rapporteringsnivån och sen hade vi en implementeringsperiod. Men i den här stora studien vi gjorde tillsammans med ICA, då hade vi 7 veckor implementering och då delade vi upp butikerna i 2 olika. Så vi hade en del av butikerna fick insatser och den andra fick inga. Och så mätte vi över tid. Så det är också ett sätt att kunna avgöra att det var insatserna och inte att någon politiker eller någon stor liksom kalendereffekt gick in och påverka. Just det. Ja, så det handlar om att... Om man tar nudging nu då, jag har ju en del av mina kunder och många sådär som tittar på den här kanalen vet, jag jobbar ju i SaaS-bolag, alltså där du har liksom där, jag vet att nu är ni mer liksom fysiskt, men hur nyttjar man där? För jag vet att när du vill få människor att börja använda plattformar, oavsett om det är appar för hälsa eller om det är appar för dina kundkontakter eller vad det ändå må vara, liksom. Hur
hjälper ni till där? Är ni liksom, jobbar ni även där i den typen av tekniska plattformar också? Ja, så beteendedesign och nudging satsar ju verkligen liksom, det är ju stora techbolag som jobbar med insikt från psykologi när de utvecklar digitala tjänster och produkter. Vi jobbade tillsammans med en stor techbolag som inom hälsa som heter Livesum, och där satt vi tillsammans med deras UX-designers och skapade kanske en tydlig kontakt med det fysiska rummet och det digitala rummet. Om vi ska jobba med viktminskning, vilka insikter är viktiga att känna till i vardagen? När ska appen prata med dig, vid vilka tillfällen och hur kan vi jobba med det i design i ett digitalt verktyg? Så att det liksom behöver vara två världar som gifter sig mer frekvent, och det är där en beteendestrateg och det vi gör går in och hjälper till att push-notisen kanske kan passa vid det här tillfället när jag ska gå upp på morgonen och borsta tänderna. Är det då jag ska göra den här armövningen? Alltså så här, hur kan man jobba med vanebeteenden som en app ska uppmuntra till, men också få det att faktiskt lira med min faktiska vardag? Så det har varit, Finns det någon baksida på det här nu, tänker jag? För jag tänker ju nudging ska ju vara en positiv anda. Men det man någonstans gör, och det är ju klart att det har ju du såklart tänkt på och säkert fått frågor kring förut. Men jag menar, man påverkar ju andra människor att liksom putta, vad ska man säga, beteendet i en viss riktning. Det behöver ju inte alltid vara bra, eller hur? Du har säkert exempel på när det är inte bra, eller? Ja. Och vad finns det någon fara med nudging, tänker jag också? Ja. Precis, det här är ju liksom en hett debatterad del i nudgingfältet. Det är ju ett forskningsfält, men det är samtidigt också ett praktikerfält. Är att man har myntat ett begrepp som heter sludge. För att man vill särskilja i när man pushar konsumenter till att fatta beslut som kanske inte är så fördelaktiga för dem. Jag kanske signar upp på ett trygghetsavtal som är ikryssat och det är grönt överallt. Och jag bara pushas in i ett val där jag kände att så här, jag behövde verkligen inte ha det här erbjudandet. Då börjar man röra sig in i att manipulera folks val, där man kanske inte har hjälpt dem att faktiskt gå från sin intention till vilja, att man landar i något man verkligen ville ha själv. Precis, det är mer bottom line som styr liksom nudgingen eller sättet att forcera där, snarare än liksom tänka på människan i det individuella valet. Att drivkrafterna där är, och det måste ju ändå ni vara det måste ju ändå ni någonstans känna era, vad ska man säga, värderingar och sättet att när ni är ute och jobbar, liksom, var går gränsen? Jobbar ni liksom för att, jag tänker, tar ni in ett, vad ska man säga, ett bolag som säljer en produkt, vad kan man ta? Tobaksbolag. Skulle ni låta tobaksbolag pusha sina produkter och hjälpa dem? Alltså där är ju med, du kan ju använda nudging där också. Eller spelbolag eller vad det än må vara. Jag säger inte, jag gör ingen bedömning om de är en av branscherna. Jag bara liksom, om de är bra eller dåliga. För vissa är de ju dåliga, uppenbart. Det är ju andra branscher också. Men... Ja, men du råkar prata med beteendelabbet från ursprungsidén och kärnan i vad vi gör är att vi jobbar främst för hållbar utveckling. Så att, och det, att det finns absolut aktörer som hjälper dig att utveckla ett kasinosystem som ska vara beroendeframkallande. Men där såg inte vi att vi ville lägga krutet och nyttan. Så vi jobbar väldigt mycket mot att främja en positiv beteendeförändring. Och den behöver inte alltid vara bara klimatorienterad. Det handlar också om att hjälp. Det finns ju otroligt mycket positiva tjänster och produkter och lösningar som individer kanske har jättestor nytta av. Så att vi såg potential att jobba med de frågorna. Och jobba inom vård och hälsa och sparande. Så att det finns så massvis av spännande frågor där vi har otroliga utmaningar framöver. Där vi behöver jobba med beteende, vetenskap mer frekvent. Så där är vi i alla fall. Med andra ord så kan ni välja bort sådana branscher som inte kanske är, som är gränsfall helt enkelt. Om man tar så här, om man är nu ett lite mindre bolag och kanske många av dem som ser på den här kanalen och är ju såklart alltifrån små till mellanstora till stora bolag, men även små och mellanstora bolag där man kanske både också äger och driver det själv. Har du några tips där som, för vi hade lite inledning innan vi körde igång här, det var ju lite... Vad är det som, vad kan man ta med sig? Du pratade lite om principer, att det finns vissa sådana principer. Finns det har du några tips där som vi skulle kunna skicka med till de som lyssnar? Om man vill börja använda och tänka på hur ska jag komma igång med nudging i min egen verksamhet?
Alltså ett, jag tror boken som ni håller, vi har inte helt sagt vad den handlar om, men det skulle verkligen vara ett tips i att man tittar in i boken, för det är en, framförallt så första delen är mer teoretisk, men andra är ju en arbetsprocess som heter beteenderesan, som hjälper praktiker att steg för steg ta sig igenom att göra, ja men jobba med beteendeorienterade projekt. Mm. Jag ska säga att ett, du behöver ju ha någon form av utmaning som du inte liksom får till en förändring inom. Den ska gärna ha en koppling till människor och beteenden. Det är då det blir relevant. Och framförallt också om du har faktiskt läge där du har testat väldigt mycket och beteendet går att göra. Du har all infrastruktur på plats. Det går att göra beteendet. Det är en god utgångspunkt om du märker att du fortfarande inte får en förändring. Om det handlar om timrapporteringar på ett företag eller minska sjukskrivningar, vad den har att göra med, så är det bra utgångspunkt. Och även om det finns liksom en vilja. Vi sa det, infrastruktur och vilja. Och sen också verkligen bryta ner det till att bli konkret. Vi jobbar ofta så här, vi ska skapa en säker byggarbetsplats eller vi ska minska smittospridning. Att man behöver bryta ner ofta till väldigt konkreta beteendeformuleringar. Som innefattar vem som ska göra beteendet och vad för beteende de ska göra. Så man ska bli otroligt specifik. Då har man god potential att lyckas med nudgeinsatser. Så att man kan inte skjuta för brett när man jobbar med sådana här lösningar. Utan man behöver verkligen gå ner på detaljnivå för att röja undan rätt form av hinder på rätt plats. Om det är tips. Så med andra ord, om jag bara får ställa en följdfråga på det där, så handlar det väldigt mycket om att verkligen förstå det lilla, den lilla, de små förändringarna och titta på kanske en sån liten förändring och mäta den i sådana fall, istället för att kanske ta ett övergripande, ja men ta som sagt redovisning, eller vad sa du, tidsredovisning, det är ju ett ganska stort ämne, alltså det kan vara enkelt att säga, men det kan ju vara ganska stort och komplext på ett stort bolag. Vem ska rapportera till, hur, när, var, i vilka dokument, i vilken frekvens, vad ska rapportera, alltså, men du menar att då ska man verkligen stjäla eller skala löken, så att man verkligen kommer ner till vilket beteende här är det vi verkligen vill förändra. Och vara verkligen super, super skarp i. Det är bara den lilla. Även om det finns omkringbeteenden som vi kanske också ska egentligen borde få med. Så tycker du egentligen, om jag uppfattar dig rätt, att man, där kanske man ska skita i dem rent krasst och börja med det första och bara se få en effekt där, eller? Alltså det är alltid en avgränsning i vilket beteende väljer vi i slutändan. Men vi kan jobba på flera nivåer. Du kan jobba mot en platschef, du kan jobba mot arbetaren ute i fält, du kan jobba uppe på ledningsnivå, så att bara du är överens om att du vet vem användaren är, vilket beteende du vill att den gör, då kan du jobba parallellt med alla de beteendena. Men att du kan inte målsätta en lösning som berör 5 olika målgrupper och 3 olika beteenden. För då kommer du förmodligen inte lyckas med förändringen. Nej, då blir det för komplext helt enkelt. Jag fattar. Du, nu har jag 2 frågor här som jag skulle vilja ställa för dig. Det är från Tina i chatten. Hon är walk and talk coach. Och hon undrar hur jag ska tänka kring nudging här. Har sökt efter den rätta knuffen. Jag tänker väl att hon antagligen då, om jag formulerar rätt här Tina, du får väl annars skriva i chatten, men som jag tolkar i alla fall, så är det så att hon ska ha hjälp. Är det någonting hon kan liksom i formatet walk and talk coacha? Finns det någonting där hon kan göra eller tänka på som kan påverka liksom hennes... Ja. Person hon coachar. Det tolkar jag det som. Jag behöver nästan lite, det blir ju det läget i, eftersom jag jobbar inte så mycket med walk and talk. Vad är det? Är det liksom handfast coachning? Jag behöver nästan veta vad det är. Man kan få en... Då gör vi så här. Då låter vi Tina kunna få svara på den. Ja. Och mer specifikt hur hon jobbar med sin walk and talk. Så tänkte jag att Tina får möjligheten att svara på den. Ja. Och så hoppar jag över till Fredrik som skrev: kan nudging vara i form av en regel? Eller är resultatet av nudging alltid frivilligt val? Det är det vilar på i. Att det ska inte vara regler eller lagar. Det är därför så här, det finns ju absolut andra verktyg man kan använda sig av. Men det handlar om att sätta frukt i ögonhöjd. Eller lägga sallad vid liksom, restauranglinjen när jag ska beställa mat. Inte förbjuda skräpmat. Så förbud och regler kan vara jätteeffektivt emellanåt. Men nudging handlar hela tiden om att jobba positivt riktat i beslutsmiljöerna. Att framhäva det valet man vill att folk ska göra. Och det kan man ju göra genom att jobba med positiv återkoppling kring det också. Om man
vill få folk att tvätta händer. Jag har liksom ett sånt case jag tar fram mig som man fick väldigt fina effekter på, var att man hade haft övervakningssystem innan i en sjukhusmiljö, men det som fick en stark effekt i slutändan sen var att man satte upp digitala skyltar som talade om hur hela avdelningen presterade och sa att bra jobbat, nu har du presterat bra på skiftet. Det gav jättefina resultat. Så att det här är ett sätt i att hur man förstärker de här beteendena man vill med positiv återkoppling, snarare än att säga att det är en regel eller en övervakning man gör. För då är det egentligen så, då har man väl har man misslyckats med nudgingen då, och då har man antingen varit för snabb och antingen inte identifierat själva liksom vad det är man vill åstadkomma, och sen är man lite för snabb, kanske lite för röd då om man ska säga så, så går man bara rakt på handlingen. Ja, men där måste vi skapa en regel eller en system som liksom tar bort det här. Är det för att man är för snabb liksom där, eller vad skulle du säga är anledningen till varför då regler ska komma upp? Eller är det så att vissa saker kan du inte nudga bort? Det är bara så, du måste ha regler. Absolut, jag sa det. Ja. Alltså, nudging är inget universellt verktyg, utan se det som ett komplement till ekonomiska incitament, till lagar och till regler. Ibland så, jag sa det, att när det lämpar sig kanske ha en lag och regler och annat, det är när det är otroligt låg benägenhet till att vilja göra något beteende. Då kan det verkligen finnas poäng i att använda kanske någon form av böter eller något liknande. Så nudging ska ses som ett komplement till befintliga sätt att påverka beteenden. Som kanske har en mer positiv orientering och inte jobbar så mycket med skuldbeläggande och bestraffningar, utan kanske mer om att röja undan hinder och underlätta och förändra för beteendeförändringen. Bra. Tina skrev igen här så här: det handlar om coaching, men att vi är ute och går och jag är här i Luleå och kunden tar en promenad där hen kanske bor i Stockholm. Så min fråga är hur potentiella kunder skulle vilja köpa min coachingtjänst. Det är svårt att få människor att komma till att boka och köpa min tjänst. Ja, jag förstår. Lite mer utifrån kanske då, finns det någonting i nudgingen här man kan använda för liksom sälj, kan jag tänka här nu? Det är väl det egentligen Tina är ute efter. Jag tror det första, Tina, alltså när du tittar på den, ett, så skulle jag nog ta reda på, verkligen, vi är väldigt mycket så här utifrån, om det är kunder som ska mötas upp och göra en sån här typ av walk and talk-grej, vilka hinder är det som gör att man inte dyker upp? Alltså allting handlar om en nudge-insatser, för jag kan inte bara ge så här 5 tips på hur du ska lösa det, utan det är att om du kartlägger vad det är för hinder, handlar om avståndet, handlar om pandemi, då får man ju börja liksom skapa förutsättningar utifrån hur tjänsten ser ut som gör att jag känner mig trygg att göra den exempelvis. Är det att man inte har en upplevelse för hur långt avstånd det är? Ska man skapa en tydlig karta för vilken walk and talk promenad vill du ta? Att du liksom på något sätt synliggör och visar vägen för hur en sån tur skulle se ut. Så jag säger att svaret där är att verkligen förstå kund, alltså det här med kundcentrerat och människocentrerat. Att få reda på allt som de tycker är härligt med det och allt som kanske är jobbigt, och utveckla funktionen och tjänsten därifrån. Om det är så att det är ett problem för dig att få ombord folk. Det är ju lite speciellt nu när det är en pandemi också, tänker jag. Ja, verkligen. Det är superspeciellt. Det är många som får tänka om i de här tillfällena. Och just när vi, som vi pratade om innan här också, att vi liksom, ja. Det var inte en empirisk studie däremot, sa du. Men du nämnde någonting om vad var det. Jag tyckte ändå var lite kul att, var det skönhetsoperationerna som hade stuckit i USA? Var det i USA det var? Återigen, ingen empirisk studie. Du hade bara sett det förbi parten. Så ta inte det här som någonting som kommer ifrån dig. Utan du hade bara, vi pratade om det innan. Men jag tyckte ändå var rätt kul. Ja. Alltså, vad var det? Var det i USA eller? Nej, att man ser sig själv så frekvent just nu i alla skolmöten och olika videosamtal. Så fanns ju teorier om att vi har skapat en större medvetenhet om hur vi ser ut. Och varpå att det har påverkat skönhetsindustrin. Just det. Kanske ligger en sanning i det, vi vet inte. Marie har en fråga här. Vad ser ni är det viktigaste för att organisationen ska lyckas med implementeringen och få rätt resultat av sin nudging? Men framförallt ha en väldigt tydlig kompass och riktning i början. Jag sa det, man kan falla pladask om man har en för stor liksom, bred front. Att man har en utmaning som man bryter ner till tydliga beteendeutmaningar. Har en avsatt grupp med människor som är relevanta inom hela verksamheten. Det blir väl ett klassiskt svar när man ska jobba med förändringsarbete i den aspekten. Men att liksom sätta upp och skapa de förutsättningarna och veta att ni kommer åt
användarna, de ni ska påverka beteendet hos, så att ni kan accessa dem och få deras insikter och att ni kan ha kontakt med de här miljöerna ni ska påverka, om det är digitala eller fysiska, och förutsättningar att implementera och testa i dem. Det ska säga så här, viktiga förutsättningar att jobba väldigt koncentrerat kring en tydlig fråga så att man inte sticker iväg. Även, ja, och handboken och arbetsprocessen är faktiskt en väldigt bra sätt att slå i och hitta stöd och hjälp i hur man konstruerar ett beteendeprojekt från början till slut egentligen. Superbra. Superbra. Tina sa där verkligen rätt, och tack, vi pratade i telefon, så det är superbra, kunder som har testat och sådär, som skrev att det var jättebra tips, verkligen så. Och sen Peter Lundberg frågar här om det finns en länk till det här i efterhand. Ja, det kommer det finnas om du vill sprida internt och ser, och jag antar att det är okej för dig Ida också att sprida internt, men jag tänker, tiden går ju så himla fort när man har kul och det drar ju iväg nu och sådär. Men vad hittar man dig? Beteendelabbet hittar man dig på, är det beteendelabbet.se eller? Precis, beteendelabbet.se. Vi skriver ju också en blogg som är varje månad, men framförallt beteendebrevet kan man väl gå in och följa. Absolut. Tips. Och vad gör man det någonstans? Är det på samma hemsida eller? Det hittar man in på vår hemsida, så kan man signa upp för att följa beteendebrevet. Men framförallt så kan man ju också tuna in på, det blir ju 8 april tror jag det är nu, det ligger på vår hemsida, så håller vi ett seminarium för hållbar konsumtion, så där ger vi massa handfasta exempel på hur vi har jobbat med att skapa beteendeförändring, både inom att minska matsvinn och öka återanvändning. Och så om man är intresserad av det så kan man ju hoppa in i 30 minuter och kika på det fruktansvärt webbinariet. Perfekt, när sa du, vilken tid var det? Det är, gud jag blev så här nästan i 8 april. Ja, men snyggt. Men det är väl jättebra, superbra, och jättetack för din tid här Ida. Du har varit jätteintressant. Jag har ju säkert 20-30 frågor till bara så här. Jag behöver inte skriva ner dem som kommer upp här och poppar upp. Men vi får börja så här helt enkelt. Så får jag tacka dig för den tiden du har varit med. Och för er som har varit med i chatten, superkul att ni har varit med. Vi kommer låta ut 2 böcker. Och till er så kör vi ett direct message sen. Så se till att vara connectad med mig. Ni som har varit med i chatten här och varit med. Se till att connecta. Och även med dig, eller hur? Du finns väl också här på LinkedIn? Absolut, det är bara, och om man tyckte det här var ett spännande sätt att arbeta på och vill veta mer, så är det bara att höra av sig. Tycker jag låter... Tveka inte höra av er. Tycker jag låter fantastiskt. Då får jag säga tack till dig Ida och till er som är kvar en sista 20 sekunder. Stort tack för att du har varit med. Tänk, vi kör ju ett roundtable den 15 april. Och det är för er som är intresserade av hur bygger man ambassadörer. Och jag kommer ju... Vi har ju en del nudging-element, om inte nudging, men hur påverkar man riktigt bra kunder att börja prata om en? Hur får man kunderna att börja prata om en så att man får fler nya affärer? Det är det ambassadörskap handlar om. Är du intresserad att få veta forskningen, metoden för det här, då har vi en roundtable den 15, och det är länken nedan på topofheart.se/rt. Till nästa gång, fortfarande är vi i en pandemi. Ta hand om er, använd munskydd, mycket hygien och alkohol. Som sagt, stay safe, ta hand om er, så syns vi nästa måndag. Jo, och då måste jag säga, nästa måndag är ingenting, måste jag säga. Nu var jag för snabb i tanken här. Nästa måndag, då tar vi en liten påskpaus. Men veckan efter, då kör vi med Sebastian Wettermark. Och då kommer vi prata tribes. Och det här är ju super, super intressant. Tribes, hur rör vi oss som ekosystem i mindre grupper och hur kan du jobba för dina kunder och för dina anställda? Det pratar vi om då. Nu ska vi avsluta. Ta hand om er. Ciao.